Det här är en rätt vanlig syn i dagens avloppsledningar, men det finns ett sätt att lösa problemet på. Filmen visar en avloppskulvert utanför en restaurang. En spolbil har spolat och sugit ledningen flera gånger. Anledningen till avloppsstoppet är lätt att se. Ledningen har spolats med högtryck från ett håll nedströms och en spolbil står och suger upp det som lossnar. Efteråt filmas ledningen för att se vilka åtgärder som ska utföras och för att spåra källan till utsläppet. När restaurangens diskvatten kommer ut i avloppsnätet sjunker vattentemperaturen och fettet stelnar. Efter en tid byggs fettet på tills ledningen är igensatt och en källaröversvämning eller bräddning av avloppsvattnet är ett faktum. Bräddning av avloppsvatten kan innebära att orenat avloppsvatten rinner ut i sjö eller vattendrag. Med rätt dimensionerad och typgodkänd fettavskiljare som töms regelbundet minst en gång per månad slipper man det här problemet. Detta fett är förorenat med diskmedel, men det kan med fördel användas till att producera biogas. Fett från frityr och stekbord ska inte spolas ut i avloppet även om fettavskiljare är installerad. Fettavskiljare kan inte avskilja sådant koncentrerat fett. Fett som inte kommit i kontakt med diskmedel bör återanvändas. Frityroljan samlas upp i speciella tunnor och detta fett renas och återanvänds i den tekniska industrin. I Stockholm samlas över 1000 ton frityrfett upp varje år och återanvänds istället för att orsaka avloppsstopp. I Stockholm med drygt 2500 installerade fettavskiljare som varje år avskiljer cirka 30 000 ton fett och fettslam har de fettrelaterade avloppsstoppen gått ner från cirka 1500 stycken per år till ungefär 50 stycken per år.